Det här inslaget presenteras i samarbete med Facebox, en svensk laddbox med automatisk lastbalansering och minimalistisk design. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, tillförlitliga och lättanvända snabbladdare för elbil, lastbil och båt. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Idag är det den 31 oktober. Det betyder att det är den 1 november i morgon. Den 1 november så är också dagen då Ellie, det här roamingavtalet eller roamingtjänsten som har gjort att vi har kunnat laddat lite överallt för lite billigare penning. Den blir ännu sämre än vad det redan är. För inte så länge sedan så var ju Ellie eller dess iteration hos Audi som heter Audi Charging Service eller Volkswagens WeCharge. Det var ju ett sätt att ladda på Ionity och även andra DC-laddare betydligt billigare. Ionity var ju under halva priset på en laddtjänst som annars var ganska dyr. Så det var ju ett sätt att komma runt de dyra taxorna. Men också att vi då kunde ladda lite överallt. Och inte var Circle K. Circle K har aldrig varit en del av Ellie. I maj 2023 så blev det här betydligt dyrare. Utöver att själva laddkostnaden blev dyrare så blev också månadskostnaden något dyrare. För att få ner priset så kostade det ju en liten månadskostnad nämligen. I gengäld så gick bindningstiden ner från 12 månader till en månad. Men det som var bra med Ellie var ju att det fortfarande var en betalning, en dragning per månad och sen en samlingsfaktura. Och det gjorde ju att jag fortsatte använda det här i tjänsten för att jag ville ha allt samlat och slippa redovisningstid och kostnader. Men inte ens det får vi nu från och med 1 november. För Ellie skickade ut en uppdatering till i alla fall vi som har de varumärkesbaserade varianterna, det vill säga Audi Charging Service, WeCharge. Och även Skoda Powerpass fick säkert mail med en påminnelse om att användaravtalen förändras. Största negativa förändringen, den har jag då gått igenom. För varje laddning så blir det en betalning och en faktura och det sker direkt. Men också tydliggör att tjänsten bara är avsedd för individuell användning. För vad är individuell användning? Är det en individ eller är det en bil? Det framgår inte, för problemet med det här mejlet är att vi kan inte komma åt användaravtalet och läsa det. Det står att det är en påminnelse, men vi har inte fått det tidigare, i alla fall inte jag. Och i den här påminnelsen så går det inte att läsa. Går vi in i appen och kollar, oavsett om det är Ellie eller om det är Audi Charging, så är det de gamla avtalet som vi kan läsa. Så ja, lite otydligt vad det är tyvärr. Men sen är det också lite om att de kan numera uppdatera avtalen utan att vi ska godkänna det. Nu vet jag inte med mig att jag har godkänt det här avtalet, men det kommer ju för sig redan imorgon. Mer till det har vi då slutklämmen. Tack igen för ditt fortsatt förtroende och stöd när vi strävar efter att förbättra våra tjänster. Vi är fast beslutna att leverera den bästa möjliga upplevelsen och se fram emot vad som ligger framför oss. Ja, det där är ju intressant, för att leverera en av de dyraste upplevelserna, det kostar nästan 7 kronor att DC-ladda, och det är när jag betalar för ett betalabonnemang. Det är mycket billigare att ta ett avtal direkt med Ionity istället för Ellie. Utöver det då så levererar ni en sämre upplevelse som inte ger mig som kund någonting. Det är både, det ger mig ingenting och det är dyrare. Ja, det är tokigt. Vill vi inte använda Ionity så är det bara att köra in och blippa kortet. Nu har det inte kommit betalterminal just på dessa Circle K-laddare, men alla laddare i princip kommer ha betalkort som är mycket billigare att bara blippa. Och när det kommer till Ionity så är det mycket billigare att använda deras Ionity Pass direkt med dem. Det vi förlorar, det är ju plug and charge visserligen. Att vi kan köra in till Ionity med en plug and charge-kompatibel bil. Och så går laddningen igång automatiskt. Men det finns ju andra lösningar på. Exempelvis här på Circle K så stöds ju AutoCharge som en annan teknik. Så jag bara kopplar in laddhandsken och så börjar den automatiskt att ladda. Och det är inte bara Circle K som kan dra igång automatisk laddning på det här sättet. Nima kan göra det exempelvis. Vår vän Elmacken i Gislaved och Småland Stenar har autocharge för företagskunder. Så det finns variant att lösa det där på. Däremot så funkar inte autocharge på Volkswagens egna bilar. Och inte heller på Audi Q4, men väl andra Audi-bilar, vad en Circle K säger i sin app. Det gäller även Skoda, Cupra, elbilar. Alla som baseras på Volkswagens MEB-plattform stödjer inte AutoCharge. I alla fall inte fram till Osborne 2024. Jag
kan vara så att de senaste bilarna gör det. Det andra ämnet vi ska avhandla idag är det faktumet att Volvo Cars slänger ut Northvolt ifrån det gemensamma batteribyggarfabriken som skulle byggas utanför i anslutning till Torslandafabriken utanför Göteborg. Och det handlar alltså om ett Northvolt som ju precis duckat Skatteverkets vakande öga och fått in alla skatter och avgifter som de behöver betala dit, men då verkar de inte då ha pengar till att leverera på det aktieägaravtal som de har med Volvo Cars. Och därmed så säger Volvo Cars att nej, nu får det vara slut med det här. Vi kör det här självt. Kanske, vi får se om det blir någon batterifabrik på Torslandaverken. För det har ju visat sig vara ganska svårt att bygga batterifabriker. Och tanken var att det här skulle kosta 30 miljarder kronor att bygga en ny batterifabrik där. Då skulle det visserligen kunna producera batterier till en sådär halv miljon bilar per år. Men det skulle ju då dröja rätt många år innan det var igång. För närvarande så är det ungefär 250 personer som jobbar med det här projektet. Och vi får väl se vad som händer om Volvo hittar någon ny partner eller om de försöker göra det själva. Tänka sig vilken grej om Geelys stora batterifabrik skulle hamna i Göteborg. Det hade ju varit någonting. Volvo Cars är ju en del av Geely-koncernen. Så där var det senaste runt laddning och runt batterifabriker i Göteborg i alla fall. Imorgon så kommer jag tillbaka med nya elbilsrelaterade nyheter och kanske en testkörning också. Vi får se om vi hinner det, få ut den innan helgen. Se till att prenumerera om du inte redan gör det och ge en tumme upp. Så här syns vi. Hej!